Välkomna åter. Vi fortsätter nu med eftermiddagens program på Arena Energi. Vi har ju under förmiddagen rört oss lite mellan olika frågor och olika perspektiv och delar av landet. Nu kommer vi komma till ett nordiskt perspektiv. Vi välkomnar Ellevio och deras seminarium En nordisk utblick. Vad kan vi lära av våra grannländers färdplaner mot fossilfrihet? Varsågoda Ellevio. Hej och mycket varmt välkomna ska ni vara till det här seminariet som arrangeras av Ellevio. Vi ska göra en nordisk utblick. Vi ska få hälsa på hos två av våra grannländer och höra hur de tänker sig och agerar när det gäller elektrifieringen. Och så ska vi tänka efter vad kan vi ta med oss och lära oss av deras resor också i Sverige. Finns det möjligen gemensamma utmaningar och kanske också potentiellt gemensamma lösningar? Jag heter Mia Odabas, jag är ekonom, ekonomijournalist och moderator och det är jag som ska guida er genom de närmaste 45 minuterna. Om ni vill ställa frågor, vilket jag hoppas att ni verkligen vill, så är det enkelt. Och då gör ni det i chatten som ni hittar till höger i bild. Och där finns det två chattar. Det finns en som kallas för öppen chatt. Där pratar ni med varandra. Och sen finns det en chatt som heter moderatorchatten. Och där skriver ni in era frågor och så landar de här i paddan framför näsan på mig. Så att passa på och ställ frågor både till de som presenterar och de som pratar med mig här på scenen idag. Då är det dags för mig att välkomna vår första internationella gäst från ett av våra grannländer, nämligen Norge. Från Energi Norge vill jag säga varmt välkommen till Toini Löfseth. Välkommen. Tusen tack. Varsågod Toini, vi ska få höra om hur elektrifieringen går till i Norge. Ja, förhoppningsvis finns en presentation. But I'll change to English. I'm not to change to English, which is more difficult to Swedes than Swedish is to Norwegian, I think. We were asked to say something about what can Sweden learn from the Nordic neighbors. And the short answer is that the potential and challenges for us in this are very much the same, but there are some slight differences that we need to be aware of, which is all about social acceptance and the political culture in each country. The Norwegian Clean Energy Roadmap, that was the task I was given today. What about the Norwegian Clean Energy Roadmap? And my short answer to that again would be, which one? We have a myriad of them. Let's see. As of now, we have no national Norwegian clean energy roadmap. There is no political consensus on how we will fulfill the goals that we have and our obligations to the Paris Agreement. There are a number of different sectoral maps towards zero emissions, government plans, government proposals, etc. But what is common for all of this is that we all agree, all sectors, all authorities all agree that electrification is key to emission cuts. Electrification is the most important measure that we have. And as of that, I mean, our industry, the renewables industry, is key to the energy transition, which we knew, of course, but there is broad acceptance on that. And for us, and that's a learning point, our biggest win as an industry in that regard is the fact it's one of these roadmaps that you see here, which is actually from the Norwegian Confederation of Industry, or Norsk Næringsliv, and the main labor unions have agreed on one common understanding of what will take us to zero emissions, and still then where we will still have possibility to explore the potential that we have based on the fact
that, and that's the particularity for the Norwegian power system, that 98% of Norwegian power production is renewable. So that's not our main challenge. We need to produce more, of course, but the main challenge is not to make this power system itself renewable. Our challenge is to give people and businesses and sectors the opportunity to change from fossil energy to our renewable electricity. And it was a big win. It made a big difference when we had an agreement among all the labor unions and the industrial organizations that this is our way forward. This is how we can see our way forward. For us as an industry, we have our organization has as a vision that Norway should be the first renewable and fully electric society in the world. And as such, we monitor what's going on, how far are we from 100% or as close as we can get to 100% renewable energy use in different sectors. And this is a picture of that. This is from our latest August update on that monitoring, which you can now see we have 50.4% of renewables in Norwegian energy use, which is less than Sweden, I think, and it's definitely less than Iceland. So it's not good enough. We're working on that. But you can also see some of the particularities of the Norwegian power sector and our opportunities and challenges. You can see that Norwegian households have a share of renewable energy of 74%, which is very high. And that is due to the fact that the Norwegian power system, the backbone of the Norwegian power system, is hydropower. We have always had distributed production of energy, of electricity, and there's also a strong regional grid, a strong distribution grid. Norwegian households has always used the electricity for heating and cooking, and there has been absolutely no problem for them to start to change to electric vehicles and have charging options at home, which explains these high numbers for Norwegian households, and which is obviously some of our main benefits in the Norwegian power system there. But you could also see that for the petroleum sector, it's not good. That's gas power station, the gas power plants all over, explaining the lower medium range here than we would explain. But also Norwegian power intensive industries or Norwegian process industry is also by its very nature electro-intensive, has always been electro-intensive, and has also a very high share of renewables due to that fact. But both process industry, but the industry, they have ambitions. They want to electrify more. They want to expand. They want to do new things. We have new industries knocking on our doors. We have a petroleum sector that wants to exchange their gas power stations offshore to onshore electric power from onshore. So there's a big demand for both grid and renewable electricity in Norway as well as in other countries. And that is good, because if we know that if we get to 80% renewable energy use in 2030, we can get to 55% emission cuts. We really, really need to speed up, as everyone else. The speed up we've had in the last 10 or 20 years is not going to get us there. And we are now, these are 2030 goals, and we are now in 2021, approaching 2022. We're in a lot of hurry. And obviously that is something that our industry is. We see this every day. There are new projects, there are new industries wanting to connect to the grid. They want a lot of energy, and they want them that now.
So we have the same challenge in Norway as we see that you have in the other Nordic countries. We need to be able to build grids more, a lot faster than we have done so far. And the interest is overwhelming for both the transmission system operator and also for a lot of the regional grid companies. This is something that we need to handle. And your tips to us are as good as our tips to you. I mean, we are following the Swedish, the Danish debate also on this. How can we speed up? How can we speed up concessions? How can we speed up building? How can we do this? And yet, we need to do this faster, but we cannot lose the public acceptance. We need to have people with us on this. And what we want to do explore, we want to build, we want to produce more renewable energy, and we want to build a lot of grid a lot faster than we do today. And there we are on what is very particular to the Norwegian debate, and which we need help, obviously, from our Nordic friends, and also is something that we need to have remind ourselves when we are discussing in the Norwegian political debate and Norwegian problems, because we've been blessed with fantastic wind resources, onshore and offshore. Norway, we have offshore wind resources onshore, and there's a great potential there. It shouldn't be a problem for us to produce more renewable electricity as demand increases, but people do not want it. So we have, in fact, right now, there's a full stop on onshore wind power production development in Norway. No concessions are being handled. It's a full stop. So we're all looking to offshore renewable wind power, of course, and trying to not awaken public opposition on that. And also we have this particularity from Norway. I mean, Norwegian people are very affectionate for their hydropower. Very affectionate for very pleased with low electricity bills, low electricity prices, which I mean, in Norway has had the lowest electricity prices in Europe for decades, and people want to keep it that way, and we think we can keep it that way. We have a very competitive power system, but the fact that we export, the fact that, and also in the situation that we're now with a price peak in Norway as well as in Europe, the fact that we're still exporting renewable energy, it's a difficult situation. It's a difficult political climate in Norway, one that we have to tackle. I mean, we are trying to explain to everybody that power exchange and exchange of renewable energy, I mean, this is what we want, this is what we need, this is what is keeping the cost as low as possible for all actors, including the customers in the Norwegian power system, and that is essential for us in Norway, and also for the Nordic power system and for Northern Europe. It's essential for us in this travel that we're on to be able to exchange resources. We need to produce where we can, when we can, and we need to be able to use where we can, when we can, and we need to be able to transport that electricity. That is the only way forward. So that's our message. But for that, we need the help from our Nordic colleagues. I mean, take care of the Swedish industrial political culture and help us out on this, because it's to the benefit of our common power system and our common power market. Thank you very much for this presentation, Tony. You say you need help from us, but we also need help from you. Now, you explain you have a high share of renewables. We have that as well in Sweden, but still challenges. And it's mostly the speed of building grids, you said. I think we will come back to that in the discussion. Just one question about electrifying the transportation sector. You're very, very forward in that area in Norway. You have a lot of electricity cars and so on. What would you say is your key success factor?
Well, the key success factors to the electrification of private transportation, that was what you saw with the very high share of renewable energy use in households. Because the key success to that has been, well, there's been a lot of policy measures, and it's been cheaper to, we have subsidies for our electric vehicles, you've been able to run to the ferries without paying, you've had, well, a lot of measures as such, but there has been very little hindrance for normal people to charge. I mean, they are all able to charge at home. Most people are able to charge at home. We have the grids, we have the distributed facilities, because there's a lot of there's energy at home. So that has been one of the main success stories. Okay. But as for the rest of the transportation sector, with heavy vehicles, buses, et cetera, we have the same challenges as the rest of our Nordic colleagues. I mean, that we need to build grids, we need to build charging points, and it has to be efficient. But for the private sector, it's easy to charge. You have a lot of carrots and subsidies, as you say. Yeah. You were mentioning also, I think we can come back to that in the discussion, but the public acceptance and the political culture, I think that's a challenge that you share with the other Nordic countries. Thanks very much, Toini, and you will be back in the discussion a little bit later. Då är det dags för oss att välkomna nästa granngäst, nämligen från Danmark. Från Dansk Energi så har vi med oss Jørgen S. Christensen. Välkommen till webbinariet, Jørgen. Tackar. Och du ska prata svenska, för jag vet att du har connections till Sverige, så nu får vi alla spetsa öronen. Ja, nu vi försöker. Jag tyckte det är bra om vi kan prata lite skandinaviska, och om det inte funkar så får jag skriva till moderatorn, så skiftar jag på engelska. Det blir bra. Ja, men jag vill fortælle lite om den danske roadmap mot 70% reduktionsmålet, och så hoppas jag att det kan ge lite en inspiration till vad vi gör i Danmark. Den utmaning vi har, det är att vi sedan 99 har reducerat de danske CO2-emissioner med 34%, och det betyder att vi kun er hälften av vägen, och nu har vi 10 år kvar till att reducera det samma mängd som vi har brukt nästan 30 år på. Och på dansk vill vi säga att vi har höstat de lågst hängande frukter. Och det betyder ju att vi har brukt alla de lätta lösningar. Så nu har vi väl endast de svære og de kostbare løsninger kvar at jobbe med. Vi har lidt samme situation som i Norge, at vi har ikke en politisk besluttet plan, som viser hele vejen til 2030. Men det har energibranchen gjort selv, og det er egentlig det, jeg vil prøve at illustrere, hvor energibranchen har givet deres bud på, hvordan vi kan nå de 70% reduktion i 2030. Det første initiativ er at sikre, at vi ikke bruger nogen form for fossil brændsel i egen sektor inden energibranchen. Det er både elforsyning, fjernvarme og lignende. Og så kommer Danmark og halverer sin udledning i de øvrige sektorer. Så landbrug og lignende kommer også at lave en betydelig reduktion i den her tidsperiode. Vi kommer til at jobbe med nye brændsler, og det er jo det her Power to X. Vi kommer til at lave en massiv udbygning med fornybar energi, og så kommer vi til at lave en massiv udbygning med ny infrastruktur. Og der er Danmark jo et lille land geografisk sammenlignet med Norge og Sverige. Så vi har nok ikke helt de samme udmaninger med at bygge infrastruktur. Det er aldrig populært med luftledninger, men hele den danske distributionsinfrastruktur er jo i kabler, og det gør det lidt lettere at bygge, men der er en økonomisk udmaning, og den skal jeg prøve at illustrere lidt senere. Og hvis jeg skal give eksempler på, hvad der kommer at ske de kommende 10 år, det betyder, at vi kommer til at stænge af al kulkraft inden om kombineret el- og varmeproduktion, det vil sige en 100% reduktion. Vi kommer at fjerne alt olie og naturgas i fjernvarme, og der har vi jo egentlig investeret i at gå til mye naturgas. Vi kommer at stænge af alle oliefyr i private boliger, eller 95%, det er så nær som alle.
Och 70% av alla naturgasfyrarna kommer vi att stänga av också. De resterande förväntar vi faktiskt att vi kan försyna med biogas. Vi kommer att sortera mycket mer plastmaterial. Det är sådan att vi regner avfallsanlägg som förnybar energi, om inte det är baserat på oljeplast. Vi kommer att jobba med det här carbon storage. Vi kommer att fange 1,3 miljoner ton CO2 och deponera det. Och vi kommer till att jobba med att reducera den fossila bränsleförbruk i vår olje- eller naturgasutvinning i Nordsjön. Det ger oss faktiskt så mycket att vi kan nå vår mån på de cirka 13 miljoner tons. Hvis jag ska pröva att illustrera vad det så betyder, det är ju lite samma historia som Norge. Vi kommer till att se en elektrifiering i Danmark. Vi förväntar att vi har ett årligt förbruk i Danmark på 35 terawattimmar. Och vi förväntar att det kommer en betydlig ökning till det här Power to X. Vi ser mycket datacenter byggt i Danmark, och det är för att vi har några mycket starka fiberförbindelser över Atlanten. Vi ser ett mycket stort förbruk till värmepumpar. Och det är både inom fjärrvärme, för här skulle vi ju stanna med att bruka naturgas. Vi har en stor förväntning till att vi kommer till att bruka mer elektricitet till elfordern. Och här är huvudparten till persontransport. Vi ser liten på buss inom staden och liten till lastbil och tung transport inom stadstransport. Vi ser en elektrificering av tåg. Järnvägen i Danmark, den är i stor omfang elektrificerad. Och så har vi den här elektrificering av vår oljeutvinning i Nordsjön. Det betyder samlet sett att vi inom en 10-årig period ska se en fördubbling av det danske elforbrug. Och vi har inte samma situation som i Norge och Sverige, hvor vi har haft mycket eluppvärmning av vores husstande. Och det ger en betydlig ekonomisk utfordring i att investera i det här elförsyningsnät. Vi ska inom de kommande 10 år investera 56 miljarder danske kroner bare i at renovere det danske elforsyningsnet. Det er de vanlige investeringer bare for at have et status quo elforsyningsnet. Hvis vi skal nå det her 70% mål, hvor vi skal fordoble elforbrugningen i Danmark, så skal vi faktisk investere yderligere 23 milliarder, om vi gør det smart. Og med smart mener vi, at vi kan lave den her styrbare opladning af elfordon, så elfordon sker på natten. Og ikke på samme tidspunkt, som når vi eksempelvis koger mad i vores husstand. Det samme med vores varmeproduktion for varmepunkter. Det bliver nødt til at være styrbar tilsammen med vores fornybare produktionskilder. Om inden vi gør det, så skal vi faktisk yderligere investere 30 milliarder i elinfrastruktur. Og det er jo et kostnad issue, men det er reelt set også et issue, om vi kan få materialer, vi kan få arbejdskraft til at lave den her massive investering. Så vi kommer at gøre det her smart, ellers så kommer vi ikke at nå den her vision. Og det er en udmaning at få skabt de her systemer og incitamenter, som gør, at ejerne af elfordon, af varmepumper, ønsker at være en del af den her smarte omstilling. Vi har prøvet at lave lidt overordnet beregning på, hvad kommer det at koste det danske samfund at lave den her omstilling? Vi kommer at lave rigtig mye investeringer i grøn teknologi i den her periode. Vi har vurderet, at det er rundt 100 milliarder danske kroner. Vi kommer til at lave rigtig mye investeringer i ny vindkraft, i ny solkraft, i ny biogas og infrastruktur. Jeg viste jer infrastruktur, kostnad. Her er vi på 200-250 milliarder danske kroner. Det betyder samlet set, at de danske husstande vil opleve en omkostning på rundt 5.000 kroner per husstand per år. Vi har modsat Norge og Sverige. Vi har mye høje energipriser i Danmark på grund af mye høje afgifter. Og en af måderne at lave den her omstilling, det er lidt som at gøre i Norge med elbiler. Man kan give dem fordele med at reducere afgifter og lignende.
Men det betyder, at staten i Danmark kommer til at få et meget stort provenutab i den her periode. Det er sådan, at energiafgifterne i Danmark er med til at finansiere vores sundhedsvæsen og lignende. Og derfor er det mye bekymrende, at man endda har fået taget fat i den her politiske debat om, hvor kommer vi at skaffe de her penge. Så set fra et dansk perspektiv, så mener vi nok, det teknologisk kan lade sig gøre, om vi får træffet de nødvendige politiske beslut i den her kommende periode. Og der er det bekymrende, at man fra det danske politiske system kun har truffet beslutninger 4 år frem, og så siger man, så kommer vi at fikse resten i 2025. Men der har vi 5 år kvar, vi arbejder med de sværeste initiativer, og der er 5 år inden lang tid. Jeg tror, det var en mye hurtig introduktion til den danske vision om 70%-målet. Tack så mycket för detta, Jörgen. Stora utmaningar, du beskriver det som att ni har tagit de löst hängande frukterna och så har ni de svåra och kostsamma lösningarna kvar. Och så beskrev du också att teknologiskt kommer ni att klara det bra, men de politiska besluten saknas. Vi tar med oss det där till diskussionen. Jag tänker bara att jag ska ställa dig en fråga på vindkraft. Ni är ju duktiga i Danmark på vindkraft. Ni har kommit längre än vad vi har gjort. Vad är det som gör att ni har kommit så långt? Vi har jo investeret mye i offshore vindkraft, og det har jo givet os en bra industri i Danmark. Både Vestas og Siemens producerer jo store mængder af vindkraftanlæg i Danmark og eksporterer til hele verden. Så det har været en bra satsning. Det har haft høje kostnader at introducere vindkraft i Danmark, men vi har fået en bra industri. Det er sådan eksport af energiteknologi i Danmark, er den næststørste eksportvare fra Danmark, og det er i høj grad vindkraftteknologi. Der har ni kommet langt. Stort tak så længe, Jørgen. Du återkommer også her i slutet af paneldiskussionen. Då skal vi bjuda in 2 gäster til studion her for at diskutere, hvad vi kan lære av våra grannar. Vi välkomnar in Johan Lindehag, som er vd for Ellevio. Välkommen, Johan. Tack så mycket. Och välkommen också Malin Strand från Fossilfritt Sverige. Ja, men tackar. Ja, nu har ni suttit och lyssnat här på Norge och Danmark. Vad säger du, Johan? Vad ser du för likheter och skillnader och kanske lärdomar från de andra länderna? Ja, men kan vi börja med några likheter? Först och främst har vi väldigt högt uppsatta ambitioner i alla 3 länderna. Kanske lite olika tidsperspektiv. Här hörde vi mycket 2030. Vi siktar ju snarare på netto nollutsläpp 2045. Vi har lite olika utgångspunkter. Det diskuteras mycket om att elektrifiera transportsektorn, likväl som i Sverige. Men i Sverige så är det ett enormt fokus också på industrin. Större delen av det som ska elektrifieras i Sverige är ju industrin. Transporten tror jag står kanske för 30-40 terawattimmar av det vi ska öka med 150-160 terawattimmar. Så det är industrin som är den stora frågan. Sen noterade jag också, vet inte om man ska vara glad eller ledsen för det, att man har delvis lite samma utmaningar. Tillståndsprocesserna, vi hörde från Norge. Alla vill ha vind, men ingen vill gärna se den. Snabbare processer. Så snabbare beslutsprocesser och också få till en samhällsacceptans på att det kommer behöva byggas mycket produktion. Och blir det vind så måste någon titta på det här också. Och det behöver gärna kanske vara lämpligt att vinden står också där det konsumeras, kanske i större utsträckning. Vi kan väl ta med oss det här med den politiska sociala acceptansen också, för det ja, tror jag alla absolut. 3 länderna priser och har. Precis, där finns det en utmaning som alla 3 länderna har. Malin, vad säger du när du lyssnar på grannländerna? Nej, men det är jättekul och inspirerande att höra. Något som slår mig, det är ju att vi både i alla de här 3 länderna har ganska offensiva branscher. Vi har ju inom Sverige, Fossilfritt Sverige har ju 22 branscher tagit fram färdplaner hur de ska bli fossilfria med ökad konkurrenskraft. Och det vet ju inte många, men det var lite inspirerat faktiskt från en norsk process där de tog fram Veikart i olika branscher. Och det var ju de hon visade upp några stycken av dem. Och utifrån den så, ja, de har ju dragit lite slutsatser liksom baserat på vad de behöver. Och det var ju liknande i det danska fallet, att det är faktiskt branschen som driver trots att det inte finns en politisk långsiktig plan för det hela. Så att det är ju en likhet och inspirerande att se vad vi kan lära varandra där. Men det har Johan varit inne på, liksom elektrifiering är ju den stora lösningen där överallt. En likhet är ju också att det verkar vara fördubblad elförbrukning ungefär som gäller i Norden. Och att problem eller utmaningar finns inom infrastruktur. Men det gäller ju inte bara nordiska länderna, det pratas ju om hela Europa och säkert hela världen. Sen var det ju väl lite kul att Norge nämner Sverige som en förebild inom tillstånd.
Och vi har ju våra... Det ser inte ut som du håller med om det, eller? Nej, alltså... Kanske lite långa. Ja, men precis. Jag tycker det är kul att hon säger det i och för sig. För vi tittar ju på Finland och tycker de är en förebild inom kreativa processer och myndigheter som jobbar på nya sätt. Och regeringen har ju faktiskt tillsatt en del initiativ så att vi hoppas ju att de kan bli förebilder och att industrin och myndigheterna kan jobba ihop och bli en förebild. Så att, men det var kul att hon sa det. Hon kanske föregick utvecklingen här, vi får väl se. Vad de båda beskriver här, både Danmark och Norge, att de inte har någon politisk enighet i sina länder. Vad tänker ni kring det? Vad tänker du kring det, Johan? Är det bättre här i Sverige? Ja, det skulle jag nog ändå vilja säga. Vad jag förstod till exempel som det norska exemplet, man är nog överens vad man ska uppnå, men hur man ska uppnå det, likväl kanske som i Danmark. Hur ska man uppnå? Hur ser mixen ut? Var behöver det politiskt stöd eller incitament? Hur ser planen ut? Hur ska det finansieras? Så att i Sverige så är väl också väldigt, både näringslivet och politiken väldigt överens om vad vi ska uppnå 2045. Och vi kommer behöva 100% ökning av elförbrukningen och att det är elektrifieringen som är den stora frågan från att vi har haft 25-30 år nästan av ganska platt elförbrukning i Sverige. Sen har vi ändå lämnats ganska öppet om hur ska det här gå till, även i Sverige skulle jag ändå vilja säga. Så att, sen kanske det diskuteras kärnkraft eller inte kärnkraft från politiken, men annars är alla överens om att det behövs byggas enormt mycket mer produktion, uppskattningsvis 600 miljarder investeringar för produktion och över 500 miljarder elnätsinvesteringar som alla har någon acceptans för. Men vi har inte riktigt vågat diskutera det svåra i det kanske ännu. Hur ska det här finansieras? Mm, precis som det danska exemplet. Vi måste gärna bygga, men inte på min backyard. Liksom. Ja, det också. Ja, får jag fylla på här? För att jag tyckte det var en intressant reflektion som jag kommer inte ihåg uttrycktes riktigt, med att vi har en industriell kultur typ i Sverige. Och att stålet ställer om, cementen ställer om, de här tunga, dels arbetsgivarna och dels industrier som har stor utsläpp och liksom är betydelsefulla för hela samhällsutvecklingen. Att de ställer om i Sverige, vilket parti gillar inte det? Jag tror det kanske hjälper hela den politiska samhörigheten att det är ett gemensamt projekt och sen är vägarna hur man ska ge de bästa förutsättningarna kanske lite olika, men att alla pratar ändå tillstånd, vätgas, alltså de här byggstenarna som behövs, det kanske hjälper att industrin har varit ganska enad också. Mm. Så vi är nog ganska enade egentligen, även tillståndsprocessen. Det är ingenting i Sverige som påstår politiskt eller från näringslivet som tycker att det vore rimligt att tillståndsprocesserna ännu längre. Så det finns ganska bred politisk överenskommelse kring det. Det är egentligen bara att det är väldigt bråttom att få till lagändringar för att möjliggöra det. Mm. Och hur bråttom det är kanske man kan debattera. Mm. Men inte om att det behövs i princip en halvering av tillståndsprocesserna. Det är ju jättebra. Det har ju faktiskt också regeringen pratat om. Ja. Malin, vad säger du? De här färdplanerna har ju då branschen tagit fram olika för olika branscher, 22 stycken olika. Vad är fokus framåt för att driva det här arbetet vidare? I färdplanerna så framgår det vad branscherna behöver göra och vilka politiska hinder som de ser för att det ska kunna lösas. Så att, det är ju genomförande av färdplanerna som är 100% fokus för oss och för branscherna och för politiken. Ja, men vi ser branscherna, de släpper nästan investeringsplaner varenda månad här nu. Och jag tycker ändå, jag har sett mycket politiska initiativ, men där är ju ledtiderna lite längre. Men lika fullt så är det viktigt att det kommer på plats och att man hittar de här snabbare processerna på flera sätt. Så att jag tycker båda de här sidorna kan ju verkligen inte slappa om vi ska nå det här målet, utan nu gäller det action från båda håll. Mm, vad säger du om färdplanerna? Jag skulle säga att färdplanen är all ära, men vi kommer också behöva, tror jag, det har varit lite beröringskräckt i frågan att bygga på spekulation. Man kommer i någon form så måste man bygga Sverige 2.0. Som vi gjorde på 60-70-talet, förra elektrifieringsvågen, så byggde man ett samhälle och sen så växte det fram i det. All fin industri som vi har i Sverige. Så tror jag vi lite grann måste fundera nu också. Hur ska vi... Rälsen måste komma innan tåget. Vi kan inte vänta tills tillräckligt många har köpt en tågbiljett till Göteborg. Då börjar vi bygga rälsen. Då kommer folk flyga istället och göra något annat. Mm. Så att det tar ju för lång tid när en industri eller en produktionskälla etablerar sig och ska ansluta sig till nätet för att få det därifrån. Oftast är det regionnät och stamnät för att få det därifrån. Det kan ju ta 15 år innan man också kan ta emot. Så kapacitetsbrist är ju inte bara för uttag, utan det är också för inmatning. Mm. Så här måste vi lite samhällsplanera i större utsträckning. Och det är fler och fler som glädjer mig vågar prata om att man faktiskt måste våga bygga Sverige för framtiden. Ta det här lite bredare och inte vänta greppet på varje enskild beställning. För då kommer det ta så lång tid innan man kan realisera den. Och då kommer platsen att flyttas. Mm. Och då, vad kommer produktionskällan bli? Eller industrin blir? Mm. Då jagar man det här hela tiden. Vad håller du med om det, Malin? Jag såg att du på Twitter, det var ett tag sedan, men du
hade ändå skrivit, jag undrar om du håller med om det fortfarande. Att har jag sålt mig på det här? Jag ska se vad hon säger nu. Ja, precis, vi ska se. Jag tror det var flera år sedan, men jag undrar om du fortfarande står fast i detta. Sverige har blivit ett startup-innovationsland, men inget scale-up-land. Det är lite det som Johan efterlyser här, att man liksom tar det bredare greppet och scalar upp. Är det så att vi är bättre på små innovationer, men sen är det svårt att skala upp? Bra formulering alltså. Ja, det var flera år sedan. Det handlar kanske mer om just startups där. Och vi är ju duktiga på forskning och innovation. Och sen är det ju det här att liksom komma över dödens dal över till riktig demonstration och uppskalning. Och i ärlighetens namn har vi inte sett den. Men ingen har ju varit där än. Hybrid är väl det som kommer närmast här. Att vi ser att den klarar av att bli kommersiell. Och känner mig inte orolig när jag ser alla deras kundlanseringar med Mercedes och Volvo och alla de här. Och det är ändå i ett tidigt skede. Precis, exakt. Så att det finns ändå en slags röra sig mot scale-up, är det så? Jag tycker det. Ja. Vad säger du, Johan? Har vi blivit bättre på? Du var smart för 2 år sedan också, så det är applicerbart. Nej, men och det är många som ibland säger så här, kommer det här verkligen att ske upp industribältet? Kommer de verkligen lyckas att trycka ut det här? Jag säger alltid att det måste vi ju tro på, för om inte de gör det så kommer vi inte klara att trycka ut de fossila bränslena till 2045. Så de måste bara lyckas. Och då får vi inte bestämma så att nej, de kommer nog inte lyckas, så därför bygger vi inte ut produktion och infrastruktur så att de kan få effekten dit. För gör vi inte det så kommer de garanterat misslyckas. Så vi måste förutsätta att de lyckas? Ja, men annars så kommer de ju misslyckas. Och då misslyckas ju Sverige med sina klimatmål också och hållbarhetsmål. Så att vi har inget alternativ än att gemensamt se till att det här lyckas och våga tro på någonting och satsa på det. Ja, men precis. Och här, jag tycker ni har ju en superviktig roll här. Och jag tycker energiföretagen Sverige, för att credda dem som bransch, så är de ju... alltså superduktiga med sina tidslinjer där de spesar när saker behöver ske och vilka beslut politikerna behöver ta vid vilken nästan månad, för att man ska inte komma till ett misslyckande utan faktiskt lyckas. Så att jag tycker att det är bra ändå initiativ som sker från branschen, och att ni vågar visa ledarskap och prata om hur man lyckas. Många kan ju tycka att 2045 känns långt bort. Vi går ju till varenda dag så startar vi nya investeringsprojekt. Vi har ungefär 1000 byggarbetsplatser på gången genomsnittlig dag. Och det här ska ju tjäna samhället i 50 år. Så 2045 för oss som är infrastrukturbranschen är ju ett kort perspektiv. Ni har lite annorlunda perspektiv där. Nu har vi politiken här idag, men vi kan ju passa på att puffa för att imorgon har vi ett seminarium där vi pratar också med politiken. För det landar lite grann i politikens knä en hel del av det här. Ska vi bara, innan vi bjuder in gästerna här igen, ska vi prata lite om den här sociala acceptansen som krävs för alla de investeringarna som du pratar om, Johan. Hur ska man hantera det? Det pratar vi ju mycket om i Sverige också. Ja, det finns ju lite olika alternativ, men först och främst måste man bara våga prata om att det behövs byggas ny både produktion och elnätsinfrastruktur. Och nästa steg är att det kommer att kosta. Och nu är vi förbi den tröskeln också. Både att det behövs och att det kommer att kosta en massa pengar. Sen måste man börja fundera på hur ska det här finansieras? Vad går med skattemedel? Vad går med annan finansiering? Vad går med subventioner? Vad går ut på normala elräkningen? Vad handlas som blir en konsolidering på börspriset när du köper el? Så att man måste fundera här, för det är inte lite pengar. Det kommer vara... någonstans mellan, vi har inte helt räknat färdigt här tillsammans med energiföretagen i Sverige med de här nya scenarierna med 310 terawattimmar. Men vi sa ju redan vid 50 terawattimmars ökning, som är bara för 18 månader sedan någonting. Från det är utan 140 den här Norrlandsexpansionen. Exakt. Ja. Då var det ju estimatet för elnät och för produktion 1100 miljarder för 50 terawattimmar. Så nu ligger det betydligt högre. Jag skulle gissa någonstans kanske 2000 drygt miljarder som ska investeras. Mm. Då måste man våga prata om att hur det här ska finansieras. För att inte det ska bli ett hinder för att det här ska bli verklighet också. Prata mycket om det. Vad säger du, Malin? Jo, det är intressant. Jag får också reflektionen här att det gäller ju att bygga hela storyn. Och här har ju du, Johan och gänget, ett stort ansvar att visa att vi ska bli klimatneutrala 2045. Vi kommer behöva mycket elektrifiering, vi kommer behöva till viss del mineraler, vi kommer behöva det här och det här och det här. Och då, givet det, så kommer vi behöva nya elledningar. Det kommer behövas den ena och den andra industrin, så att man liksom ger hela bilden till samhället och ger en chans att förstå varför de här behövs. Så att då tror jag ändå att det är lättare för gemene man. Ja. Mm.
ett litet inlägg. Kanske också inte bara prata om att det kommer kosta massa pengar för att nå netto-nollutsläpp 2045. Mm. Utan det är fantastiskt om vi redan idag ligger på 98% fossilfrihet. Att vi kan ta hela vår svenska industri- och transportsektor och helt elektrifiera den och skapa internationellt konkurrenskraftiga produkter för hela världsmarknaden med stål och papper och allting. Och skapa enorma skattebas, arbetstillfällen och skatteintäkter. Så det finns ju också ett business case som man inte bara ser hållbarhet som straff. Jag tror det är en konkurrensfördel på den världsmarknaden där vi har liksom redan en pole position och kan bli ännu bättre. Worst case får du väl dra till med kostnaden om vi inte gör något. Så är det ju. Det finns ett business case, säger du, och det finns ju en politisk vision om Sverige som världens första fossilfria välfärdsland också. Ska vi bjuda in gästerna igen? Toini och Jörgen, ni har lyssnat på den här diskussionen. Jag tänker att jag ska höra med er också. Jörgen, vad säger du när du lyssnar på de svenska planerna här? Är det någonting som ni vill och kan ta med till Danmark och lära er? Jag konstaterar ju att problemen är de samma långt hen i vägen. Branscherna har lavet planer men manglar politisk beslut. Det är väl lite det skillnad att I har det här 45-målet för nollutsläpp och där har vi mycket fokus på 2030-målet med 70% reduktion. Och jag tror det är en liten risk när man ser i 10-års perspektiv, om man taler för mycket forskning och utveckling. Och det är väl det vi ser i Danmark, att vi kommer inte att lösa något i 2030 med forskning och utveckling. Det kommer vi att lösa med, vi har så 2050-målet, hvor vi skal være nulutslippsland. Og der ser vi i den danske debat, at den her diskussion af forskning og udvikling, det er en måde at udskyde diskussionen om, hvad skal vi gøre de kommende 5 år. Der forstår jeg den svenske case, at når jeres target er mere 45 nulutslip, jamen der er forskning og udvikling jo mycket, mycket vigtigt. Men ellers så ser jeg jo lidt samme udmaninger i alle lande med det politiske beslut. Du, 2030 har ni fokus på. Vad finns det för och nackdelar med det jämfört med Sverige då, som mer fokuserar på 2045, precis som de nämnde? Jag vet inte om det är en fordel, men det krävs ju att det ska träffas politiskt beslut inom de nästa 2 år om där kommer att bli träffat politiskt beslut om vi vill ha elfordon, om vi ska lave den här investering i ladeinfrastruktur till elfordon innan för de nästa 1-2 år, eller så kommer vi inte att nå 2030-målet. Så jag tror 2030-målet giver lidt en burning platform for den danske politiker. For vi har jo et 2050-mål om nulutslip, men det er ikke i fokus. Det er 2030-målet. Mm. Even om dem, der bygger infrastruktur, den infrastruktur skal jo også fungere i 2050, så vi skal ikke bygge infrastruktur til 1,5 millioner elfordon. Vi skal bygge til 3,5 ved al den infrastruktur, vi bygger fra i dag. Men det här 2030-målet sätter lite eld under politikernas fötter ändå. Vad säger du, Toini, om när du lyssnar på Sverige här och jämför? Ja, ska jag ta dig på norska? Gör det. Du får välja själv. Jag övar att snacka nordisk. Jag är inspirerad av min danska kollega här. För att ta tag i det som handlar om 2030 och detta med att skapa ett momentum och en burning platform, det tror vi också att det kan vara ett viktigt clue. För att i så långt så har diskussionen i väldigt stor grad drejt sig om, ska vi göra det eller ska vi göra det? Ska vi elektrifisera processindustrin eller ska vi elektrifisera petroleumsindustrin? Eller kanske ska vi satsa på energieffektivisering eller vad? Något ska vi göra. Och om vi fokuserar på 2030-målen och om vi ser på hur mycket som må göras för att vi ska nå dem, så skönner de allra flesta politiker att det handlar inte om enten eller. Vi ska göra allt samman. Och det ger ett lite annorledes diskussionsklimat. Det gör det vanskeligare för olika politiska grupperingar, till och med nej till EU, och sätta olika tiltag upp mot varandra och säga att det går detta vi ska göra det, och så ska vi låta vara att göra det detta som är vant och vanskeligt. Vi ska faktiskt göra allt.
Allt på en gång. Tack så mycket för detta. Om vi vänder oss till er, Malin och Johan, här avslutningsvis. Om vi nu ska titta framåt, vi har massor att göra, det måste gå fort, det säger ni alla fyra. Mm. Vad är det viktigaste att lägga fokus först på, även om man som Toyni måste göra lite allt på en gång? Vad säger du, Malin? Nej, men jag håller med. Alltså, det finns ju ingen silver bullet här. Även om elektrifiering kommer vara superviktigt, så behöver vi biodrivmedel och andra lösningar. Men vad som är viktigast, frågar du, och det skulle jag säga är utbyggnad av elnät och tillståndsfrågan. Mm. Det är det prio som är på priolistan. Vad säger du, Johan? Man kan nästan tro att vi har pratat ihop oss. Men jag håller med om det. Tillståndsprocesserna och förutsättningarna är inte allmänt för elnät. Och det ser vi ju redan i draften från elektrifieringsstrategin från regeringen också och från departementet. De här 12 områdena, så är det faktiskt 5 av 12 områden för elektrifiering och nettonollutsläpp är inte allmänt. Vilka hinder finns i Sverige? Så är ju 5 av dem om elnät på olika sätt. Mm. Det är förutsättningar och avkastningsnivåer eller om det är tillstånd. Eller, ja, som sagt, om vi inte får till elnät också för produktionen så får vi inte in produktionen i systemet heller. Det där har inte bara ni ensamma om att identifiera. Ja. Det är precis regeringen har gjort det och det ska vi prata mer om imorgon faktiskt. Ja. Då tackar vi våra norska och danska gäster, Toyni och Jörgen, så mycket. Tack också till er, Malin och Johan, för att ni var med här idag. Tackar så mycket.